allesammans och välkomna till kökets middag. Idag ska jag bjuda på en fantastiskt god fiskrätt. Jag ska göra en gryta med torsk och med musslor. Och allt det kommer att täckas av en härlig kokosmjölk som är smaksatt med grön hemgjord thailändsk curry. Och den här curryn är väldigt enkel att göra. Det gäller bara att man har någon form av mixer hemma och så går den i ett nafs och kör ihop. Det kommer bli en del av den här gröna currypastan, men det går att använda till så mycket andra härliga saker. Som till exempel kan man smaksätta kycklingbiffar eller fiskbiffar. Man kan också använda det till en kycklingcurry och så vidare. Men idag så är det fisken som är i fokus. I den här gröna currypastan så är det några färska ingredienser och det är då citrongräs som ger en, ska man säga, en väldigt härlig och fräsch smak till det hela, som är citrusig men ändå inte. Och sen så är det ingefära, där är grön chili, zest från lime och även juicen som ger syra. Och sen så är det massor med vitlök och schalottenlök, och det är de färska ingredienserna i curryn. Det är faktiskt en ingrediens till som gör så att den här currypastan blir extra god. Och det är nämligen korianderstjälka. Och det är ju inte att glömma, när man får tag på så här fin kraftig koriander som jag har fått idag, så ska man ju inte slänga de här stjälkarna. Det sitter jättemycket smak i dem. Så de här kommer jag också lägga ner i den här mixen så att det ger härlig smak till den här currypastan. Fisksås och muscovadosocker, som båda de två ger en härlig fyllighet till den här grytan. Och sen så ska det här få puttra upp i 5 minuter och så kommer jag ta lite av vätskan och blanda ihop i mixern igen tillsammans då med korianderbladen som jag har plockat och även thai-basilikablad. För vad som händer då är nämligen att allt det gröna klorofyllet som är i örternas blad kommer att gå ut i vätskan och göra att den här grytan blir ännu grönare. Alltså, en sån här grön thai-gryta, det kan man nog inte få tag på om man inte gör den hemma så här som jag gjorde den. Och nu ska vi smaka på den här, och det doftar ju så otroligt, otroligt gott här. Mmm! Den är helt fantastisk. Man får säga så om sin egen mat, eller hur? Då är det så här. Den här ska jag nu servera på en bädd av risnudlar. Och sen så kommer jag hälla över den här härliga varma såsen och fisken och musslorna, och sen så kommer jag toppa med lite ytterligare örter med thai-basilika och med koriander och sen också böngruddar och sockerärtor för lite crunch. Och den här underbara middagen, det hittar ni receptet på köket.se. Så spring nu och handla och laga detta, för det kommer att bli fantastiskt. Ha en fin dag. Hejdå!